Det är första dagen idag. Nej, skojar. Det är första dagen. Det är första inspelningsdagen idag. Ja, vi hade grävt ett hål i marken och så har vi en gravkista som vi la ner där. Och spelade in, den ligger där. Spelade in en drömscen där huvudkaraktären Arthur ligger i gravkistan och alla skrattar åt honom. Jag heter Mikael Björkman och jag har idag spelat chef. Nej, det var rätt kul faktiskt. Få stå och garva åt en död människa i en kista, det har jag aldrig gjort förut. Jag tror inte det är så många som har gjort det, men det var lite bizarr känsla, men det var roligt. Det var skitkul att få garva. Speciellt när folk runt omkring oss skrattar, då blir det... Det smittar verkligen. Ja, idag har vi spelat in, ska vi se, 1, 2, 3 scener. Och det har gått väldigt, väldigt bra, skulle jag säga. Vi har spelat in en scen när han ringer sina nära och kära. Och gamla vänner, gamla ex. Hej. och gamla ex. Det har gått bra, alltså, tycker jag ändå. Det har sett snyggt ut. Jag har inte gjort så jättemycket. Liksom. Jag har ju varit ljud. Men ljudet har gått okej. Det varit lite störning och så, men det funkar. Så nu vet ni det. Ja, vi bråkar ibland i vår grupp. Ni kanske märker. Vi gör inte det. Nej, det gör vi inte. Man bara hittar på. Alltså. Mm. Så nu befinner vi oss på set av tårar. Oh, kolla här. Nu kommer skådespelaren. Vilken jävla timing. Hur känns det att vara här idag? Det känns bra, men man känner i kroppen alltså. Även fast man inte gör så mycket så är det mest... Jag tror det är stressen som gör att det blir så här ont i kroppen typ. Och mycket händer. Och det är liksom, det spelar in i 2 veckor. Jag förstår. Så att... Nu sitter vi här hemma hos Jonas, där vi var igår, och nu har precis vår huvudskådis kommit. Du säger hej till vloggen. Ja, hej hej. Nu sitter jag med Arvid som är boomboy. Har du ont i armarna? Nej. Vad bra. Jag tänker att man kanske får den när man håller en pinne sådär som du gör. Mm. Men jag hade den på huvudet. Hade den på huvudet? Nej, men jag hade den på... Du har inte så jobbig. Ja. Är det dags? Ja, vi har spelat in 3 scener i en kyrka. Oj, utanför en kyrka. Ja, det har varit väldigt roliga scener. Och Farouk har ju visat sig också väldigt grym på att kunna ha modet och testa nya saker på inspelningsplats. Du är med, Jonas. Ja, du är med, Jonas. Det har varit bra. Det var väldigt bra samarbete på fotot där. Fått till ett bra ljus, tycker jag vi har fått idag. Det har väldigt fina vinklar. Vad tycker du om Arvid idag? Jag tycker Arvid har skött sig bra. Alltså. Ja, jag tycker Arvid har skött sig väldigt bra också. Han har tagit ljud väldigt bra. Du har inte hört det. Och han är på benen också och springer runt och hjälper till att bära och allting. Och är det en gardin som behöver hängas upp eller flyttas eller rekvisita eller där, ja, men då är vi där och styr upp det liksom. Hallå. Vi har spelat in en scen på ett café. Först kom vi hit och fika i 2 timmar. Sen kom Dennis och då satte vi igång, började inomhus, märkte att ljudet sög mycket dåligt inomhus, så vi drog ut och filmade. Och där blev det bra. Jättefint café. Det är den finaste kafén jag någonsin varit på. Oh, riktigt goda kanelbullar. De var skitnice. Så får bra café. Jag ska inte ljuga. Jag har faktiskt varit väldigt nervös. Men det gick bra. Det gick faktiskt bra. Men jag hoppas att det blev bra. Att jag var bra. Det här caféet är väldigt trevligt. De har väldigt fint toalett, måste jag säga. Jag blev tjock när jag gick in där. Jag bara, damn! Nej, jag menar, det var fräscht. Jag gillar när det är fräscht. Ja. Ja, jag är inte så mycket tröttare än vanligt egentligen, men nu har vi ju jobbat några dagar här och sen blir man lite trött. Tack, Arvid. Tack igen. Då har vi spelat in film, kan man säga. Jag har gråtit och jag har varit glad. Är du trött? Nej, jag tror det. Jag är jättetrött. Nu sitter vi i en bil. Här är Kalle. Hej, hej. Vi väntar på Arvid. Det regnar som i helvete. Livet är... Vi skulle dra till djurkyrkogården i Kaknäs och spela in scener. Men det regnade som fan, så det gick inte. Nu har vi bara... vi har röjt ihop det, bara kontaktat alla. Bara föräldrarna och Mickes och lägenhet och allt, så ska vi spela in föräldrascenen idag. Det är fett nice, alltså jag är på så jävla bra humör för att vi bara slår slakten alltså.
Så nu kommer vi bara kötta. Så ska jag dra och göra det liksom. Så kanske dra Matti i djurkyrkogården i vardag. Alltså. Hej. Så bra. Bästa inspelningsplatsen, schysstaste teamet och coolaste skådisarna. Spelar jag in. Här har vi djurkyrkogården på Djurgården i Stockholm. Väldigt fint. Var ser du dig själv om 5 år? Var är du om 5 år? Inte McDonald's, jag vet inte. Nej, men... Nej, jag vet inte. Jag hoppas någonstans i filmbranschen.